Jag tycker att han gamblade Erik Hamrén. Satsade på ett offensivt balanserat landslag. Det visade sig att jag tycker att Anders Svensson skulle startat för att få den riktiga balansen. Alltså den här mellan att använda de här individuella kvaliteterna i kollektivet. Nu blev det bara liksom att Sverige blev tillbaka pressade. Det var faktiskt Ukraina som kollektiv fungerade mycket bättre. Alltså Sverige var ganska utspritt. Och inte ens när man fick 1-0 Sverige så känns det som att de hittar sig själv. En poäng mot Ukraina hade varit okej. För svensk del, men när man behöver tre där, då förstår ju alla vilket berg det är att bestiga just nu.